Hej, mitt namn är inte Dava, men jag bor i ett hål med lava. Åh gud, vad dåligt. Det här är ett modpack för Minecraft Java Edition som heter Volcano Block. Det är som Skyblock, fast man bor i en vulkan. Och alla moddar man använder är moddar som jag aldrig använt förut. Vad är det här liksom? Hearthwell. Och vad är det här? Prodigy Tech liksom, jag fattar getäng. Och här spolar vi tillbaka tiden också, det är jättekonstigt. Så i förra avsnittet så byggde vi den här tidsmaskinen som gör vanlig cobblestone till ancient cobblestone. Och den ancient cobblestonen slänger man ner i lavan. Och då blir det geodes. Så nästa steg, det är att göra en hammare för att kunna knäcka upp de här geoderna. Jag tror det var så man skulle göra i alla fall. Hur som helst så säger den här questbooken att jag ska göra en mallet, som det heter då. Och då behöver jag pinnar. Och för att jag ska få pinnar på ett enkelt sätt så kommer vi att behöva en heat sawmill, heter den. Cuts wood more efficiently than by hand. Och den behöver 80 grader. Och det är precis vad den här genererar. Den här snor ju all värme, så jag måste nog byta ut den här grindern sen. Men i den här grindern så håller jag i alla fall på med cobblestone här. Så alldeles strax, det var ju lägligt att den blev klar precis nu. Kom igen då! Vi ska få gravel, och av det ska vi göra flint. För vi behöver flint till de här kuttersna. Vi behöver 2 flint. Och sen kan vi göra våran heat sawmill. Titta, den där har också blivit ancient cobblestone. Så man kan göra en stor fyrkant. Kom igen! Ge mig lite skit nu då! Hoppas det funkar på samma sätt som i vanliga. Det gjorde det. Jag fick en red flint också. All right, bra utdelning. Kan jag lägga ihop de här 2 då? Jajamän, en kutter fick vi. Okej, jag fortsätter. Jag måste få mer. Så där, snajsigt där. Då ska vi se. Då får vi 3 sådana. Och då kan jag äntligen bygga ihop den här heat sawmill. Yes, okej, nice. Vi plockar bort den här då. Och sätter vid heat sawmill. Och i den kan vi då lägga in såna. Då kommer den att kutta wooden. Bra svenska. Till plankor. Och plankorna lägger vi in, så får vi pinnar. Hur man gör pinnar annars? Det är väl via att man lägger in 2 stycken grästuvor. Har fått för mig. Och då får man pinnar också. Men det är inte det jag vill göra nu. Vi ska göra det på det coola, bra sättet. Och den här är väldigt, väldigt bra. Det kanske inte hängt med i hela serien, men den här lilla pluppen här är fertile soil. Så att om man sätter dit en sapling där, så kommer det växa upp nästan direkt. Plupp! Så, jättebra. Och här fick jag sawdust också. Vad ska jag med det till? Det kanske kommer senare i... Vadå? Enriched fuel? Ah, kan man bränna? Particle board. Mallet ska vi göra i alla fall. Då behövde jag logs och pinnar. Så enkelt är det. Då kuttar vi upp plankorna. Kanske inte alla plankor. Kanske typ så. Får jag 2 varje eller? Som det brukar vara. 4! Jättebra! För när man lägger in det som man brukar göra pinnar med, så kommer det ingenting. Och det är samma när man lägger in logs. Händer inte heller någonting. Så de har gjort om hela systemet här. Nu spolar vi tillbaka tiden, jag såg puffarna. Då var det 2 stycken logs och sticks. Och då fick jag en mallet. Nu vet jag inte riktigt hur det går till det här. Men vi har gjort en quest nu i alla fall som heter mallet. Så vi tar upp den här questboken. Ska vi sitta här. Ska vi se. Right click a vanilla crafting table with a mallet to turn it into a tetra crafting table. Replace the mallet pieces with stone to make it strong enough to break geodes. Där står det! Då fixar vi det. Så vi högerklickar en vanlig crafting table. Det vill säga ett sånt här. Sätter vi den bredvid och så högerklickar vi den. Oh! Oh! Men vadå, kan jag... Ska jag lägga in den där? Repair kan man göra. Oj, den här fattar jag inte. Wooden mallet. En shot. Va? Det här är typ som Tinkers, eller? Här lägger man in en chantad bukt, och så kan man chanta grejerna. Say what?
Men som jag fattade rätt så ska man göra så, fast det går ju inte. Eller är det vanlig sten? Så vi tar pinnar så och sen vanlig sten så. Nej. Mallet head. Head material. Okej. Okay. Forge a hammerhead from the given material. The hammer is useful for upgrading other things. Aha! Aha! Hihi! Log mallet. Den heter fortfarande log mallet, men är uppgraderat den med någon sorts sten. Hänger inte med! Ja, vi har gjort en heat sawmill här också. Vi kan ta muscle bread fick vi då. Jag får så många olika maträtter som jag inte vet vad det är för att vi måste börja sortera här också. Jag borde göra en egen kista bara för seeds och grejer. Och jag måste, måste sortera det här lite bättre känner jag också. Den här såg intressant ut. Spawn straw golem. Straw golems are friendly little dudes who will help you harvest your crops. Unfortunately, these little buggers can get into a lot of trouble. Try fencing them in to keep them on task. Straw golems can also be created in world by stacking a pumpkin on top of a hay block. Hay bale kan göra, men pumpkin kan göra det. Har jag pumpkin seeds? Det har jag. Ska vi göra det till kompis kanske då? Då har jag fått upp en liten pumpavän här då. Så då tar vi den. Och vi ska göra ett hay bale block nu. Vi lägger ihop wheat så vi får hay bale. Och sen lägger vi ihop pumpkin och den. Och då får vi ett spawn straw golem. Okej. Så nu när vi gjort den. Då kan vi kryssa av den där. Och då får vi ännu ett ägg. Så nu ska jag ha två. Nu har vi två straw golems. Så nu måste jag bygga något litet ställe och sätta ut dem här på. Jag tänkte om jag ändå ska göra fint här först. Sortera upp lite bättre bland grödorna så att jag har koll på läget. Men det är så fullt i alla lådor nu. Så vart börjar jag egentligen? Det är om jag tar bort alla grödor och försöker plocka upp. Åh, det kommer inte gå. Plocka upp all jord här för det kommer ramla ner i lavan. Men jag måste göra ett försök för det, jag kan inte leva så här. Det är så mycket kaos. Jag skulle vilja ha typ 3x3 yta med wheat, 3x3 med potatis och så vidare. Det borde gå. Vi fixar det. Och sen sätter vi ut de här strågrejerna och ser ifall de kan hjälpa oss att kanske plocka upp grödorna eller vad de nu gör för någonting. Okej, jag vet inte ifall det här är särskilt bra, men det är i alla fall någonting. Jag kör en klassisk Minecraft-farm, tror jag. Så jag sätter över slabs här, så att vattnet ska... att man inte ska plaska i vattnet, helt enkelt. Och golemsarna som jag sätter ut här kommer inte ramla ner. Jag tror de här kommer ganska små. Det känns som det. Så nu tänkte jag att jag skulle ha typ någon sorts staket, kanske. Runt hela skiten. Och det gör jag ju bäst med trä. Så det är bara att kötta vidare på trä, tror jag. Vart la jag det någonstans? Där la jag det. Så vi ska göra pinnar. Det har vi där då. Jag har 36 pinnar. Vi skulle kunna börja lite med fence i och för sig när jag ändå hade grejen här. Så vi tar fence. Och så gör vi oak fence. Sköp! Ska vi se hur långt vi kommer med 15 stycken bara. Här kan man gå över kanske. Man kan hoppa över där. Så där får vi nästan... Nej. Jag tänkte att man sätter extra... Jo, men det kan vi göra. Vi kan sätta extra höga pelare där. Vi tar bort den där. Och så sätter vi så här då.
För då kan man inte hoppa över, vi sätter det i varje hörn. Det blir sketa bra det här. Oh, jag kanske måste ha fence gates också. Hur var det man gjorde sån där fence gate då? Är det sådär? Nej, det var fence. Då är det pinnar på sidan. Jag glömmer alltid bort en fence gate. Vi kör på det. Så vi tar den typ här kan vi gå ut och in. Och då vill jag nog nästan ha trappa där också. Titta, nu börjar vi designa grejer helt plötsligt. Först var det kaos. Nu börjar det bli lite bättre. Så går man upp här då. Ja, det här blir ju hur bra som helst. Och medan jag håller på och skapa pinnar här så skulle vi kunna prova det här med joderna. Och är det så här det funkar då? Att jag har, jag lägger ut en sån och sen typ... Jag vet inte. Ah! Så krossa joder med den här liksom. Jag vet inte hur man gör. Så det viktiga här är sådana seeds, potatisar till mat, morötter till bränsle. Instabilis. Exelius tar vi också då. Jula seeds. Så vi tar seeds här. Vanliga seeds. Instabilis. Där då. Pixelius. Flax. Potatis. Morötare. Och sen var det Merlinia. Vi får dela med någon så länge. Vi tar Merlinia här. Just det, det var den som åkte baklänge, säger jag. Ska vi testa de här då? Okej, är ni redo? En liten vän! En liten kompis! Ska du gå runt och plocka mina grödor nu? Eller vad gör du för någonting? En till. En liten vän! Äntligen, jag var så ensam! Mitt i en vulkan och så kommer ni här och håller på. Så om jag nu om jag nu håller i skift så att allting växer, kommer ni plocka grejerna då? Jag hoppas verkligen det. Jag frågar mig saker, jag vill ha svar. Svara! De var inte så jobbiga som boken beskrev heller. Jag tror de skulle hålla på att springa omkring en massa var galna och dumma i huvudet. Nu gör de det. Han plockar potatis! Okej! Okay. Men han plockar det, men... Alltså vart... Jaha! Är de på väg till... Vänta nu, är de på väg till den här? Min crafting... crafting-anordning. Så! Nice! Nu har jag ett nytt crafting-ställe. Och de här... De... bryr sig bara om sina grödor nu. Vad bra. Men du plockar inte upp de här. Hallå! Hallå, det är massa grödor som är färdiga nu. Ska ni inte plocka upp dem? Här, titta! Du har ju potatis vid dig. Men går ni till... Vill ni ha sugarcane nu, eller? Vadå som jag tar bort de här? Blir ni glada då? Nej. Ni blir ledsna. Nej! Inte gå ut! Nej! Ah, ditt lilla skit. Nej, var ska du någonstans? Vart är du på väg? Nej! Var ska... Aha. Den där behövde du absolut inte plocka. Fast den var ju schysst, för nu fick jag en till Comblonia seed. Kom igen, gå in här nu istället. Ja, ah, precis. Gå in där nu. Ja. Nice, okej. Okay. Och du har plockat wheat där, ja. Asbra. Okej, okay, så den där som saknade... nej. Den där som saknade så här, det var att de ville plocka Comblonia seed sen. Men då var det ju bara de här kvar, geoderna. Det står, när man håller över här, breaking open at a workbench may yield valuable minerals. This action requires tier 2 hammer. You have tier 1 available. Okej, okay, så jag måste få in mer sten på logmallet. Head right. Head left! Haha! Titta! Där! Och sen tar vi mallet type. Head och så gör vi så då. Är det en tier 2 nu kanske? För nu heter den Stonehammer. Så om jag lägger in geoden där. Break. Da-da-da-da-da. Jag har löst ett pussel. Da-da-da-da. Jag kan så mycket om Minecraft. Okej. Okay. Så nu ska vi öppna de här. Och så... Nej! Kolla in det här! Så mycket coola grejer! Pristine diamond och diamond. Oh, Jesus. Det här var jättekult. Jag fortsätter på Volcano Block i en annan video. Ni får ha det så bra allihopa. Nu ska jag gå och klippa den här filmen. Hej då.